Det är Black Friday och därför ska vi fokusera på konsumenten. Konsumentförtroendet försvagas och försäljningen i detaljhandeln sjunker. Men det finns också ljusglimtar. Varmt välkomna till Börslunch. Och idag ska vi som sagt bli riktigt kommersiella och det ska vi bli tillsammans med Isabella Amadi, konsumentexpert på prisjakt. Ja, varmt välkommen. Du har jobbat här en gång till. Det också. Kul. Jon Arnell, investeringschef på von Euler. Väldigt roligt att ha dig tillbaka också. Tack. Black Friday som sagt. Vad kan man säga om Black Friday? Hur viktigt är det för julhandel och liksom tempen på konsumenten? Ja, men det här är ju verkligen den stora shoppinghögtiden på året. Alltså nu går konsumenterna loss på sin shopping och det är ju både de här reafynden man är ute efter men också hela julhandeln med julklappar och allt som hör där till. Och konsumenterna har ju haft det lite tufft de senaste åren men nu kan vi faktiskt se att Black Friday-budgeten åtminstone den ökar jämfört med förra året enligt en undersökning som vi gjort bland över 1000 konsumenter. Då. Så att det ser ju lovande ut. Så då kul. Och den här Black Friday i år sker ju i ljuset av räntesänkningar och efter en expansiv budget. Jon, vad säger du om var konsumenten befinner sig just nu? På en bättre plats än för ett år sedan eller ett halvår sedan också för den delen. Sen sommaren så har vi sett en tydlig förbättring och det går ju åt rätt håll. Så att, det känns i alla fall positivt inför nästa år tycker jag. Men det låter inte som du är 100% övertygad. Jo, men det är konsumenten vi behöver för att få fart på, inte minst USA. På Sverige. USA ännu mer, absolut. Och vi har tjatat om den här återhämtningen i Sverige under ganska lång tid. Och nu förhoppningsvis så ser det betydligt bättre ut. Det som är orosmålet där ute, det är ju Tyskland. Okay. Sverige är ändå exportland beroende av vad som sker i Tyskland. Och Tyskland hackar ju fortfarande. Så om man ska tänka lite längre då kanske det är lite frågetecken. Men här och nu och inför nästa år så tror jag att konsumenten kan nog lyfta svenska ekonomi ganska bra. Isabella, har du någon reflektion här bara kring var konsumenten står någonstans just nu? Ja, men konsumenten har ju haft det tufft i några år nu och det har man ju också med sig i bagaget. Alltså man har blivit lite så svedd av den här inflationen och räntorna som ökade där ett tag och många har behövt spara, bygga upp sin buffert istället. Och precis som du säger Jon, många som liksom har hoppats på att det ska återhämta sig ett tag och många var ju ganska optimistiska i början av året att okej, men nu kickar konsumtionen igång igen. Men det har dragit ut på tiden, men ja, det är mycket möjligt att det börjar lätta nu igen. Mm. Det ska vi prata mycket mer om. Lite nyheter, Noel. Ja, det är ganska lugnt på nyhetsfronten får vi säga. Men vi kan nämna teknikkoncernen Stiptech som håller kapitalmarknadsdag och har uppdaterat sina finansiella mål. Aktien den rör sig dock i sidled. Kan också berätta om Foodora-ägaren Delivery Hero som rusar runt 8% på Frankfurtbörsen efter att deras näst största ägare Aspects Management föreslår att bolaget överväger en försäljning av bolaget eller delar av bolaget. Och så har vi passande nog denna Black Friday fått detaljhandelssiffror från SCB. Kanske ingen sådär jättemunter syn. Försäljningen sjönk med 0,3% på månadsbasis i oktober. Är det här någonting som talar emot att konsumenten är på bättringsvägen? Eller vad säger ni? Nej, det tycker jag inte. Det är en siffra och det mesta vi tittar på ändå pekar åt rätt håll. Så att visst, absolut litet hack kanske, men nej, jag tycker att det pekar åt rätt håll. Vi har fått BNP-siffror idag faktiskt. Då pratar vi om Sverige och där är också konsumenten som sagt väldigt viktig. Och det såg väl desto bättre ut? Eller? Ja, det gjorde det. Ja. Och det är bakåtblickande så att den fångar ju då upp de strömningarna vi har sett i ekonomin egentligen. Så att det här ser bra ut. Det vi tittar på här är ju också inköpscheferna som blickar framåt och de har ju varit positiva ett tag så att nu kommer BNP i kapp då. Så att återigen bra inför nästa år. Starkare hushåll förhoppningsvis då som vågar ta tag i det här och kanske inte spara lika mycket som de har gjort tidigare. Kan vi titta, Isabella, du hade med en graf på vad kallar du, köpkraftsindex som är väl en bra indikator på hur hushållen mår och det är återigen i Sverige. En pessimist säger att den pekar ner lite grann.
Ja, marginellt neråt då från förra kvartalet. Men om man tittar på liksom en mer långtgående trend sedan några år tillbaka så har det ju ändå sett bättre ut. Och det vi mäter här är ju att vi frågar konsumenterna i riksrepresentativa undersökningar varje kvartal hur goda de själva upplever sina möjligheter är att handla fysiska varor. Undantaget om mat och biljetter och så, utan verkligen prylar helt enkelt. Och då kan vi ändå se att nu har man mer krut i kassan att kunna köpa fysiska saker. Det är ju mycket som har fått stå tillbaka de här åren, de här större inköpen till exempel. Så att ja, det ser ändå... Kan vi titta på den här grafen igen? Precis som du säger, om vi får upp den, så ser man ju, man kanske inte ska jämföra liksom kvartalet innan utan snarare hur det ser ut för 1 år sedan och 2 år sedan, så är det faktiskt en ganska stor skillnad. Ja, men precis. Man måste ha med sig var vi kommer ifrån och hur jobbigt det faktiskt var 2022. Och jag tror det sitter kvar väldigt mycket att man tar lite mer försiktigt innan man sätter i fart på det här. Kunde däremot se, om jag nu ska agera pessimisten i det här, att vi igår fick Konjunkturinstitutets barometerindikator och där såg man ändå att den backade lite för hushållen och det verkade handla om lite ökad pessimism kring den egna ekonomin. Någon reflektion kring det här? Jag tänker att det är många olika faktorer som kan påverka det också. Nu är det ju snack om elpriserna igen till exempel. Det är så många olika komponenter som spelar in i det här också. Ja, nej men exakt. Återigen ett litet hack kanske, men ändå riktningen är åt rätt håll. Det är väl det som vi behöver fokusera på nu då. Men om den statistiken ni har, Isabella, när du ser liksom vad det är man köper, vi ska komma tillbaka lite grann. Men vad är på något sätt slutsatsen man kan dra av när ni ser hur människor köper, vad de köper, vad de är villiga att lägga pengar på? Ser ni också ändå tecken på att man är villig kanske gå upp i prisvärden och köpa lite dyrare grejer? Vad är slutsatserna? Ja, men alltså den svenska konsumenten skulle jag säga är väldigt prismedveten för det första. Man har ganska bra koll på vad man får för pengarna och vad man borde få för pengarna helt enkelt. Men lite större trender över tid som man har kunnat se då, om man tänker under de här tuffare åren som vi har pratat om, ja men då prisjämförde folk billiga produkter som typ tandkräm. Det kan vi inte se i samma utsträckning längre, utan nu återvänder liksom köpintresset på våran sajt för de här större inköpen igen. Och det är återigen vanligare att man klickar på de här kategorierna där du behöver lägga en större slant, typ tv-apparater, hemmabiosystem, robotdammsugare till exempel. Så ja. Och det är precis det vi behöver se, att kapitalvaror, det är det som man köper, både hushåll och företag för den delen. För jag tror det var så i detaljhandelssiffrorna idag att just sällanköpsvaror var väl ytterligare något sämre. Det laggar fortfarande lite grann. Det är väl en trend vi har hört flera tala om i bolagsrapporterna och sånt också, tänker jag. Så att mer elektronik till folket och lite mer sådana grejer. Då. Det låter väl bra. Intressant, vad hade vi mer? Jo, jag tänkte som sagt vi går lite fram och tillbaka mellan Sverige och USA. Och en graf som du hade, Jon, som jag tyckte var väldigt intressant, som rimligtvis säger ganska mycket om konsumenten i USA. Det skiljer sig, det är ju vad man betalar, hur stor del av inkomsten som går till boende helt enkelt. Ja, och där är det en ganska dramatisk skillnad de senaste åren. Exakt, och det här påverkar ju väldigt mycket då. Hushållen blir mer försiktiga, man flyttar inte, man vill inte förhandla om lånen till högre räntor, utan man sitter på de här långa lånen. Och det påverkar ju en rad, vanlig konsumtion, men även då vad som sker om man renoverar eller bygger och så vidare. Så det finns ganska många sektorer som påverkas av det här ändå då. Och det är ganska unik skillnad mellan USA och Sverige, eftersom USA har ju de här 30-åriga lånen medan vi har betydligt kortare och mycket mer rörliga lån givetvis, vilket påverkar konsumenten. Absolut. Sen har vi ju inte fått riktigt fart på bostadsmarknaden i Sverige heller, och det är väl det som kanske krävs. Man känner att bostaden blir mer värd, ja då får jag mer förtroende och kan shoppa också då. Man känner sig lite rikare helt enkelt. Tycker ändå det är lite intressant med USA, för man får en ganska splittrad bild tycker jag av hur konsumenten mår där. Och jag menar, nu såg vi ändå glädje på börserna där efter ökad sannolikhet för räntesänkningar. Hur avgörande liksom blir ytterligare räntesänkningar för konsumenten i USA, skulle du säga?
Börsen tenderar ju hänga upp det på nästa räntesänkning. Vi har sett en ganska volatil börs just på de här slagen. Ska det bli en räntesänkning eller inte? Och det är många sektorer som är väldigt beroende. Högt skuldsatta bolag till exempel går ju ordentligt på att det kommer en räntesänkning då. Hushållen kanske inte avgörande om det blir en sänkning här eller nu, utan de behöver känna att de får en bättre köpkraft framåt överlag. Så att, men det är ju positivt för risksentimentet på börsen. Sen är det frågan då, gynnar det alla eller inte? Det är en annan fråga. Ja, vi ska fortsätta att titta lite grann på Black Friday och titta på vad är det vi konsumerar. Vi har varit inne på det lite grann, men vi har en väldigt fin tabell som visar på vart pengarna går. Och det är mycket riktigt hemelektronik och mode och kläder i topp. Ja, visst, här tittar vi på Sverige, Norge och Finland tillsammans då, så har vi räknat ut ett snitt på vad konsumenterna själva uppger att de planerar att handla under Black Friday. Då ser man ju att hemelektronik toppar ju listan här. Och det är ju en klassisk Black Friday-kategori eftersom det finns mycket pengar för konsumenterna att spara. Men också mode. Jättestort. Sport och fritid och skönhet och hälsa. Och här kan jag säga, det är lite kul för våra grannländer då. De har båda sport och fritid som placering 3 på den här toppinköpslistan, medan vi i Sverige faktiskt har skönhet och hälsa. Så våra grannar är väl lite hurtigare än vad vi är, kanske. Men brukar det se ut så här, är det här unikt för i år eller brukar det se ut så här kring Black Friday? Alltså hemelektronik brukar vara i topp. Ja, helt klart. Och det är ju mycket så, hörlurar, passa på att köpa en ny mobil, laptop, den här typen av prylar. Har man sett någon skillnad på hur stora reorna är? Är det någon som vet det? Liksom? Om det liksom skiljer så mycket åt mellan åren? Jag har ingen aning. Hur menar du med... Nej, men alltså, är det, vad är ett extra bra Black Friday för konsumenten? Hur mycket rea kan man ta? Är det liksom, brukar det vara en konstant siffra eller liksom, brukar det... Så vi brukar mäta prissänkningar. Då. Så då brukar vi titta på andelen av produkterna som har sänkts i pris med minst 10%. Då, för att liksom, där någonstans börjar det ju bli en intressant prissänkning för konsumenten. Och i år kan vi se att det är ungefär var fjärde produkt som har gått ner minst 10%. I snitt har den gått ner med drygt 20%. Så att det är ju liksom inte på ett sånt här genomsnittligt belopp så blir det ju inte det här mastodontrabatterna som man ser i handeln minus 70%. Men på det stora hela så finns det ändå en fin prisnedgång. Och historiskt då, på hela året så har vi i flera års tid kunnat se att Black Friday är den dag med störst prisnedgång. Så det är årets billigaste dag att handla på helt enkelt. Vad säger du Jon? Vi pratar inte enskilda aktier, men om man tittar på, vi har pratat väldigt länge om den här K-formationen i ekonomin, inte minst i USA. Det vill säga du har en liten grupp som har fått det väldigt mycket bättre och så har du en större grupp som inte har fått det bättre. Vilket har påverkat konsumtionen. Vi såg under Q3 att de detaljhandelsbolag i USA gick bra. Det var lågpriskedjor. Övriga gick ganska dåligt. Hur liksom viktigt är det för den ekonomiska utvecklingen och konsumtionen i USA framgent? Jag misstänker att man får den stora massan att konsumera mer. Ja, samtidigt så står den där lilla delen av samhället för en ganska stor del av konsumtionen generellt sett då. Så att den är ju fortfarande viktig också, men vi vill få i fart på de andra också och då krävs ju även arbetsmarknaden som ser mindre positiv ut och framåt. Så länge man är orolig för sitt jobb så är man också försiktig kring konsumtionen. Och det vi har sett sista tiden, även om vi inte har då non-farm payrolls för tillfället, så de flesta undersökningar visar ändå på att det går betydligt svagare för arbetsmarknaden. Och vi fick ADP-siffror här nu nyligen som var fortsatt ganska svaga. Ja. Isabella, du nämnde tidigare de övriga nordiska länderna och hur det ser ut där kring vad man konsumerar. Men om man tittar på lite mer aggregerad nivå så har vi en intressant bild som möjligen visar att Sverige är lite trögare än övriga länder. Vi ska se ifall vi får upp den bilden. Där har vi den. Hur skulle du säga att det ser ut generellt sett för de här länderna kring Black Friday? Vilket land performar bäst? Ja, men om man tittar lite på köpintentionen här så ser vi att Sverige ligger ju faktiskt i botten. Vi har minst andel av vår befolkning som planerar att handla på Black Friday och Finland ligger faktiskt i topp där. Samtidigt har vi en ordentlig budget och den har faktiskt ökat med ungefär, om jag minns rätt nu, 48% från i fjol. Så att det är en mycket större Black Friday-budget som konsumenterna
tänker att de ska spendera i år. Och det ger ju någon typ av fingervisning att man kanske både har mer i kassan för att spendera på sin shopping. Men kanske också peka på en prismedvetenhet. Vi vet att det här är den tiden på året då det kommer finnas kampanjer inom i princip alla segment, och då är det bäst att passa på. Så det är en planläggande konsument helt enkelt. Intressant. Vad säger du, Jon, om man jämför, det är svårt att jämföra Sverige och USA, men vi är beroende av dem och de är mycket större. Men om du skulle liksom investera en ren allokering, skulle du ligga mer i Sverige än USA nu, baserat på det här? Vi ligger mer i Sverige just som följd av att ekonomin går åt rätt håll. Vi kommer från ett svagt läge till ett betydligt bättre, medan USA går åt andra hållet. Den andra biten är just den här K-delade ekonomin kan man även se i aktiemarknaden. Det vill säga att det är ett fåtal bolag som driver uppgången. Det är också inte ett orostecken, men det skapar svaghet i marknaden om det blir besvikelser. Så kommer en stor del av marknaden gå ner, för det väger så pass tungt och har gått upp så pass mycket så det drar ner övriga då. Och det är ett fåtal i USA, jag såg du hade någon graf på hur många som äger aktier. Eller få människor äger en väldigt stor andel. Ja, och det är precis, det är nästa del man pratar om, att vi ser nya all time highs, alla blir jätteglada och vi kommer shoppa mer. Ja, kanske inte då, eftersom det är fåtal som äger den större delen och det är de som gynnas av de här aktieuppgångarna. Sen så har ju då i pensionssystemet så tjänar ju absolut gemene man i USA också på aktieuppgångarna, men det är ju ingen konsumtion man har här och nu. Ska vi titta på en graf till innan vi avrundar det här? Fick ju i tisdags Consumer Confidence-siffror i USA som såg ganska deppiga ut ändå. Jag tror vi har en sån graf. Vi får se om de kan hjälpa till. Där har vi den. Det får väl ändå sägas lite deppigt. Ja, men återigen, konsumenten är väldigt deppig i USA och det är den här stora massan. Just på grund av svagare arbetsmarknad, höga levnadskostnader, dyrt boende och så vidare. Så man är inte sugen på att konsumera. Men jag får ändå känslan av att i Sverige så känns det helt... Sammanfattningen av det här är väl ändå att Sverige känns helt okej ut. Det är inte någon raket, men vi klickar på bra. Q4 känns helt okej. Ja, är ändå min bild av konsumenterna. Och jag menar, Black Friday spås ju också slå rekord nu också. Jag såg från Svensk Handel i morse till exempel, och även HUI har tittat på det där. Så ja, det ser ju lovande ut. Vad skulle ni säga att vi står om ett år? Vi var ändå överens om att det ser bättre ut sen, jämfört med ett år sedan. Om man blickar ett år framåt, vad befinner vi oss då? Svensk ekonomi. Ja, kring konsumenter. Ja, men återigen, vi hoppas på att det tar fart här och det ser ju betydligt bättre ut. Vi får stimulanser in i nästa år. Vi har haft räntesänkningar ganska ordentligt. Det borde börja arbeta sig ner så att man känner av dem också, känner mer förtroende framåt. Inflationen förhoppningsvis taktar lägre i alla fall nästa år. Så att jag tror att vi står bättre. Vad säger du, Isabella? Ja, förhoppningsvis. Men sen blir det intressant också, vi pratar lite om bostadsmarknaden till exempel. Jag menar, tar den fart igen så vi ser att mer människor flyttar. Det kommer också påverka renoveringsföretagen och inköpen av möbler och inredning och de här sakerna. Så att det blir spännande att se vad i utvecklingen som också påverkar i shoppingen sen. Väldigt intressant. Vi har ju dessutom valår även här i Sverige. Vi har mellanårsval i USA. Valår i Sverige. Valår i Sverige. Det kommer säkert bli en hel del valfläsk. Det ska man räkna med. Det kan vi nog räkna med. Ja. Konsumenter är viktigt. Även börslunch är viktigt, men tyvärr så är börslunch slut för denna vecka. Vi är tillbaka på måndag igen, va? 11:45 vanlig tid. Tills vi ses nästa gång. Ha en underbar helg. Får se hur mycket ni konsumerar. Får se hur mycket vi konsumerar. Får se, inte säkert. Ha det bra. Det här var en produktion från E5. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.